Är det jobbigt att kliva upp på morgon? Jag ska upp 10:06 för att ha en lunchstund i sängen. Hur tar du dig till jobbet då? Nej, jag tar mig till jobbet. Då brukar jag göra med cykla och taxi. Åka taxi? Mm. Över sommaren brukar jag alltid cykla hit. Över vintern när jag är svinkat ute så brukar jag alltid åka taxi. Vilken tid brukar du börja på dagarna då? 8. Varje dag? Varje gång. Från 8 till 3. Men inte på helgerna va? Nej, inte kvällar heller. Och det första jag gör när jag kommer till jobbet brukar jag alltid kolla ner. Då kommer jag ner hit och stoppar in min mat och kylen. Skriver in datumet på min lönelista. Har du många arbetskamrater? Många har jag. De som sommarjobbar här. De har varit personal. Och då kan man lita på vad jag får stress och stöd. På morgonen jag kommer hit tar jag bara ett glas vatten och tar lugnt. När jag är klar här inne på morgonen, om mitt område, går jag inte ner perfekt. Ett okej, då brukar jag alltid gå ut till klocket och hämta du vet, vagnar som sitter på dess på och se ut dem och få på. Här är mitt område. Hur trivs du på jobbet då? Det funkar kanonbra. Ja, jag tycker att allting funkar bra, rutiner och sånt där. Ja. Det är roligast på jobbet. Det som är roligt på jobbet, det är ju backup-läsk. Men hur vet du vart de här olika flaskorna ska stå någonstans? Nu är många sorter som har kommit nu. Det är lite för mycket för mig att hitta. Så här har vi varit Coca-Cola, Fanta, Södra och Jumus. Då är Hallonsolta, Varik, Ralf, Passionflut och Gänget. Och så har vi här har vi 6 backar, 10 backar och Varik och Coca-Cola där. Och så har vi alla burkar där. Och just nu här har vi flaskor som är kostar billigt. Den här timstocken använder jag när jag har last och lunch. Hur ställer du in? Hur startar du den då? Som när jag startar den, då gör jag så här. Och det är en fikarast? Det är fikarast. Och om du ska ha lunch då? När jag har lunch, då brukar jag alltid stanna upp den först så här. Så. Om jag har lunch, då är jag på 60. Då vet du sen när det är dags för dig att gå ut. Om den biber, då går jag ner. Om den här biber, då går jag ut och jobbar. Hur gör du rasterna då? Då fikar jag. Då är det inte en färgtäcklig jok. Hur lång fika har du då? Runt. Jag är 9 börjar jag fika. Lunch 12:30 till 12:30. Och 2 fika igen. Du jobbar med läsken bara? Mm. Men vad gör du andra för saker på jobbet? Vad har du för andra arbetsuppgifter? De andra arbetsuppgifterna, det är ju så mycket som jag. Jag är inte bara vid läsken. Jag kan också stå med de andra. Jag kan också packa upp flingor, kaffe. Lite allt möjligt. Makaroner. Hur länge har du jobbat på ICA? Hur länge när jag jobbar på ICA? Det är... Jag kom hit 2008. Då hackade jag in i Pernas Korg in till Pösta i ICA-kontoret. Tiden hit. Nu börjar jag fronta. Det ska vara slut i halva hyllan. Då går jag fullt ut. Vad gör du när du frontar då?
fondknapp, då tar jag fram bakifrån. De nya är bakom de kamera. Vad gör du här då? Här har vi här skjuter jag mest kassorna. Men att jag får hit med små basker för de packar. Och sen brukar jag alltid gå till syna vid kassorna till det där. Och sen går jag till salsbollen. Luka gas. Ordning, perfekt med Luka. Hur är det att jobba med? Hur är det? Det funkar bra. Kan man säga. Mm. Man kan säga att du är som en av alla andra på jobbet här. Precis, det är jag också. Du trivs? Jag trivs på mitt jobb. Här på ICA Kvartum jobbar jag också så länge med jag ska leva. Känns det som att du har vuxit som person sedan du började på Kvantum och jobba? Ja, det är jag också. Nu är jag vuxen. Nej, jag är på ICA. Det är mitt barn. Hur funkar det med Ulf då? Tycker du? Ulf är ett okej. Han är lite mer envis, men han är ju snäll och söt idag. Envis, men snäll och söt. Han är perfekt chef över alla. Hej då! Jag har en min godsvällande här på jobbet, det är stort. Men jag brukar alltid ge han en varsin kram. En god kram, en stor kram, en hård kram.